Hallå. Detta hade jag missat. Ska vi öppna här och så måste vi hämta en låda för vi når inte dit upp. Vi tar oss den här gången. Så. Så en kort. Och så gör vi så här. Nu fixar jag maskineriet. Bara upp i det andra rummet. Vi kan inte komma in dit, det har jag provat. Det funkar inte. Yes. Så drar vi i den spaken. Så i den. Nu ska vi se vad vi har gjort. Så titta här. Jag såg detta men sen försvann det. Nu går vi in och ser vad vi har låst upp här. Tillbaks till Agrippa. Oh, nu har jag på de stora stenburarna. Se, vad finns här inne? Där är dörren öppen. Just det, här vi ska mata Kaernk. Vi sätter dit så här. Och så ska vi veva ner. Nu är det matdags! Och han var minsann hungrig. Vi ser ingenting. Okej, var det bra? Nu ska vi se vad han har lämnat. Nej! Watch for your step, yes. Vänta. Varför spanar jag här för? Har du redan gått in dit? Och så tyder det ju som animationen som att de lever. Jag vet inte, skada mig i alla fall. I couldn't get there. You're a good boy, sir. And I appreciate your company. But nu ska vi se vad han har lämnat här. Precis nu. Remains. Vad vi ska använda det till. Jag ska inte stänga in mig själv här. Och här har vi Transept. Vi tittar på vad som finns i den andra dörren först när vi går in dit. Här var det minsann mörkt. Tända här. Och här. Där kan man inte tända. Här då. Sure. Koi, entrance. Vad finns här inne då? Den har tack för den. Väck den då. En note. Vi bara känner oss... Vejer! Är det han? Nej, det står inte vad som skrivs. One note speaks of a mixture made with these ingredients. Okej. Okay. Står här. Då kan jag läsa. Den är box, tack. Visst är det inget mer här? Det här vill vi gå. In till Transept. Alltså. A group of the army wants a specific tonic made to save him, okej. Okay. Jag tror att vi kan hitta i Transept. Gud. Det där verkar väldigt obehagligt. Jo, flashback igen.
How much more am I supposed to withstand? Don't run. Kill me! This one, prepare. Finns här inne? Hallå? Ja, det är fullt av olja. Här är en cell. Och här är en där tortyrkammare. En orb! Här ska vi använda veva från där. Jag förlorar tydligen sanity så jag går ut härifrån. Nu ska vi se, vad finns i dörren här borta? Oj! En död kropp sitter där. Detta verkar otrevligt. Shit! Åh nej, det är någon sån här tortyrkammare. Tinderbox, tack. Orb, tack. The man stepped back and waited for the victim to drain. Okej, de har liksom dränerat i den där. Det comes a drainage pipe. The blood needs a whistle. Det är något vi behöver göra. Vi går ut härifrån. Jag förlorar min sanity när jag var här inne för länge. Och på tal om sanity. Om du sa om alla items som finns i spelet så är det ett item som faktiskt saknas. Och det är sanity potion. Det är faktiskt borttaget. Eller det finns kvar i filmen som man kan få in dem i typ chasm stories. Och det är typ det enda stället du existerar. Brut. Det bryter så här. Och jag vill ta bakom potatissäckarna. Kom ner då. They don't stay, won't stay together. What? Amnesia, jag har inte telefon. Så jag har väldigt orolig musik här. Nu ska vi se. Upp för trapporna. Oj, oj. Jordbävning. Det är ovanligt. Nej. Här är ju en tal igen. Har vi låg sanity så blir jag andemonisk. Okej, vi stänger av lampan här. Vi klarar oss ett bra tag till. Vad finns här inne? Inom också. Ett rep. Nej, string. Nack. Nose and torture. Det står inte. En till sån där. Olja, tack så mycket för den. Vi går tillbaks. Sen har vi ingenting mer här att göra. Jag tror jag har en idé här. Det hade funkat där. Nu har vi inget mer att göra så går vi tillbaks. Går vi se vad som finns i Kaernk? Ja, nu är vi kvar och det ska vi se mer av i nästa avsnitt. Hej då!